President Zelensky och jag har alltså just undertecknat ett letter of intent. Och det här är alltså början på en lång resa. Men den tar oss ett steg närmare en stor exportaffär för Saab och för Sverige med Ukraina. Vi befinner oss i en hangar på Saabs industriområde i Linköping och bakom mig här ser vi en JAS 39 Gripen E, den senaste versionen av stridsflygplanet. Och här har statsminister Ulf Kristersson och Ukrainas president Zelensky haft en presskonferens där man har redovisat en avsiktsförklaring att Sverige ska sälja mellan 100 och 150 sådana här stridsflygplan till Ukraina. Det är alltså inget färdigt avtal men däremot ett avsiktsförklaring, men båda ledarna betonade hur allvarligt man såg på det här. Om den här affären blir verklighet så är det den överlägset största JAS-affären hittills. For our army, this is a priority. Gripens are the priority. That's why it's chosen by us. It's about money, it's about how it's maneuvered, and it's about how to use it, and it's also about our country. And between us, we understand with whom we fight. And Gripens are one of the best in the world. No, we don't have enough pressure on Russians, and to make a pressure. By the way, the levers and contracts, and today's decisions about ERJS, all these details of pressure on Russia. Det är ett stort pressuppbåd och en enorm säkerhetsapparat här idag i Linköping där Zelensky landade klockan 13 på flygplatsen som ligger alldeles intill här Saabs område. Och tillsammans med statsminister Ulf Kristersson och en rad ministrar från svenska regeringen kördes han hit till Saabs område. Och efter presskonferensen så ställdes en del frågor och två av de viktigaste var såklart dels när kan flygplanen levereras vid händelse av en affär, och svaret på det var enligt Ulf Kristersson om 3 år ungefär. Och den kanske allra viktigaste frågan, hur ska finansieringen av den här jätteaffären på mellan 100 och 150 JAS-plan finansieras? Och då pekade Ulf Kristersson på 2 saker. Dels att det är en hel rad länder som just nu håller på att förbereda för att stödja Ukraina i återuppbyggnaden efter ett avslutat krig. Och inte minst de frysta ryska tillgångarna som man ännu inte använt. Att det skulle kunna bli en stor nyckel till den här affären. Och det nya flygplan som ni alltså ser bakom mig och president Zelensky just nu är alltså inte bara en stolthet för Sverige och för Linköping utan också en unik svensk förmåga som kan bidra till att försvara Ukrainas, Europas och Sveriges säkerhet. Det är vad det här ytterst handlar om.